Det kändes egentligen som att, vad kan jag göra mer inom expertområdet? Jag känner, det finns inte så mycket mer att sträva efter där, och då kände jag att en ny utmaning var på plats. Och när dessutom utmaningen visade sig sammanfalla med Malmö FF, en väldigt välskött klubb med stabil ekonomi och en väldigt välorganiserad klubb, så var helt plötsligt beslutet enkelt. Jag har alltid velat testa på att vara tränare. Vad är din målsättning nu? Såklart MFFs målsättning att vinna det allsvenska guldet den här säsongen, och så sedan så finns det ambitioner. Har man väl, som Malmö FF, varit ute i Europa och i Europas finrum, så vill man tillbaka dit. Så det är målsättningen, vara med och utveckla spelare, vara med och utveckla spelet och vara utveckla klubben så att man får vara med och slåss om de finaste titlarna. Finns det något vidare karriärsteg som du funderar på redan nu, alltså att gå från assisterande då till tränare på sikt? Nu går du händelserna i förväg, skulle jag vilja säga. Jag vet ju inte riktigt vad det innebär att vara tränare. Visst, jag känner till det. Men egentligen inte hur jag kommer att fungera i det. Så låt oss först börja med det här projektet och se vad det innebär och vad jag, hur jag fungerar i det helt enkelt. Men, så jag vill lära mig ett nytt yrke, och det är assisterande tränare där jag börjar, och så får vi se vart det slutar. Vad tror du Malmö har sett i dig? Samma person som tittarna har sett, tror jag. En förhoppningsvis pedagogisk kille som har ett hyfsat fotbollsöga och är något ordentlig på att förklara och lära ut den delen. Det är i varje fall de analytiska delarna i viss utsträckning. Förhoppningsvis också att de vet att jag brinner för att para ihop det digitala, sportdata med fotboll. För jag tror att det är ett område som kommer att kunna utveckla fotbollen väldigt mycket de kommande 5-10 åren, och där ska MFF också vara ledande. Du är ju en erkänd expert. Blir det då automatiskt så att man också blir en duktig assisterande tränare bara därför? Det tror jag faktiskt inte, men det behöver finnas några grundförutsättningar som gör att det finns en viss potential för det. Men fråga mig den frågan om ett år, så ska jag ge dig svaret. Eller du kanske har det då själv också. Hur har samtalen varit då med Daniel Andersson och Allan Gorn kanske också? För din del. Jag tycker de har varit väldigt bra. Dels har jag en relation med Daniel som går hela vägen tillbaka till att vi spelade fotboll ihop. Och det är klart att vi har pratat mycket fotboll genom åren. Sen accelererade frågeställningen från honom och Allan Kuhn sista månaden egentligen. Allan tycker jag står för ett jättefint ledarskap. Har en bred erfarenhet och dessutom högt i tak som tillåter diskussioner och flera infallsvinklar att komma in i diskussionen. Så jag ser väldigt mycket fram emot att få lära mig av Allan Kuhn och Daniel Andersson och övriga förresten också. Hur betydande var det att det var just Malmö då som du får chansen i? Hade du kunnat göra det här karriärsteget om det hade varit en annan allsvensk klubb eller superettanklubb och sådär? Den frågan vet jag inte riktigt om jag kan svara på. Jag har bara fått en förfrågan vid det här tillfället, och det är Malmö FF, och det valet var väldigt enkelt i varje fall. Så hypotetisk fråga, svårbesvarad sådan. Hur mycket kommer du stå och sakna att stå här och liksom expert kommentera eller vara expert i studion? Alltså det kommer nog vara en och annan gång när jag sitter och ser en match och tänker det där hade man kunnat gjort en sekvens av, eller den där grejen skulle man kunna para ihop med den där från förra omgången och sådana saker. Och den här grejen att se två lag, för det är något jag har fått lära mig under tiden man har varit expert. Tiden när man spelade såg man ju främst det egna laget. Som expert så måste du se bägge lagen. Nu ska jag återigen börja fokusera mer på ett lag. Så det blir en liten övergångsperiod som blir spännande. Bästa minne? Alltså allsvenskan, för att den ligger så nära, och pulserande häftiga derbyn med läckra tifon och en inramning som är sagolik där man vet betydelsen för alla som är där, betydelsen för spelarna. Det sitter ju kvar väldigt mycket. Sen tycker jag liksom internationella ligorna går inte att undgå. Premier League, Serie A, La Liga, det har liksom varit hela paletten har jag fått testa på där. Men har du fått gjort mästerskap i Rio de Janeiro, i Brasilien, kanske den här matchen 7-1 när Tyskland vinner mot Brasilien och jag fattar ingenting vad som händer. Det är säkert min sämsta kommentering, men som match betraktat den mest historiska. EM-finalen senast med Lasse Granqvist, Frankrike, Portugal, också ett minne för livet. Så de finns många, men det var några i varje fall kanske som jag kunde plocka ut där.
Har du hunnit prata någonting med spelarna i Malmö nu? Jag var förbi där efter presskonferensen och svängde in i omklädningsrummet och skakade hand med de som fanns där då. Satt och surrade lite med den sportsliga ledningen, och det är ju en del bekanta ansikten. Olof Persson har spelat fotboll med, Johnny Feder, målvaktstränaren, likaså Gregor Andrievski finns i staben också. Så det var kärt återseende och kul att morsa på lite spelare också.